Du kör lite utomlands också. Ja, precis. Det vart ju lite ändring till år och valde att köra i Polen istället för England. Mm. Jag har kört i, tror att det är 8 säsonger totalt i England och kände väl att jag ville ha lite ändring liksom, alltså göra någonting nytt. Och... Så inget England i år alls? Nej, det vart inte det, utan det vart ju att köra, ja, som sagt, i Polen då. Jag hade väl hoppats på att få köra flera matcher i Polen. Det vart väl 5-6 matcher eller någonting sånt, men... Nej, det var ett val jag gjorde för att få lite mer körning på större banor. Nu är vi där igen med större banor. Men även om jag inte känner att jag har problem på stora banor så var det någonting nytt. Och nytt klimat och annat folk och liksom, ja, helt annat helt enkelt. Mm. Skillnaden mellan Polen och England? Ja, det är väldigt stor skillnad. Alltså, England är väl, om man kan likna det, jag ska inte säga allsvenskan. Allsvenskan är en, jag ska inte... dra ner allsvenskan, men det är lite kanske mindre seriöst än vad det är i elitserien. Och så ska det vara, tycker jag. Ja, precis. Men engelska ligan är ju ännu mer så, liksom. Det är ju lite ta med en klackspark. Och, känner du mer pengar i Polen? Ja, det är ju mycket mer pengar om man nu får pengar i Polen. Det är det också. Men ja, sen, och så gäller det att få vara med. Det är ju det som är fördelen i England. Där har du 7 förare. Som alltid kör ända tills man får sparken liksom, i sådana fall. Men då vet man ju åtminstone. En klubb borde upp till England, åkte du i samma klubb? Nej, jag körde i Leicester förra året och innan det körde jag i Lakeside. Just det. I 5 säsonger tror jag. Så... Men där man garanterar styrningen så länge man får sparken. Ja, 7 i truppen liksom. Ja, precis. Ja. Precis. Ja. Du, de har ju gästförare, har de ju en hel del jämt och ständigt om någon inte kan och sånt där. Ringer de till dig också så här, kan du köra här för ett annat? Det har faktiskt hänt, men inte nu när jag inte kör egentligen. Nej, det är klart, men är det under de åren du körde där? Ja, det... men så var det ju, alltså, de är ju smarta där. Du får ju inte ta in en gästförare som har högre snitt kanske, men säg att du har en som är, säg att någon skulle vara sjuk i vargarnas lag, ja, då skulle de ju såklart ringa till mig, att jag ska åka där, eller Andreas Jonsson i Rospiggarna liksom, eller sådär. Så de tar ju alltid någon som är likvärdig, bra på den banan, såklart. Så nu fattar jag. Ibland då känner jag lite så här i England. Det är nästan som en joker. Ja, men du vet, ibland då känns det i England som att de nästan har fejkat att någon är sjuk eller skadad eller sådär, bara för att få in då en banspecialist på den banan. Okay. Liksom. Det känns lite så ibland. Sen behöver det inte vara så. Men, nej, men känslan. Ja. Så du har fått... Magkänslan är oftast så rätt. Ja, och många gånger så ser man, han var gäst där. Jäklar vad han tog på. Ja, det fanns en att han kör bra där. Fan, vilket intressant info. Det här hade jag ingen aning om. Du säger att så har ju gästen oftast nästan fullt. Ja, just det. Ja, men känns det inte konstigt att åka helt plötsligt, eller det, man vänjer sig att åka helt plötsligt till en annan mest? Ja, men lite så är det väl. Men, ett jobb. Ja, det blir ju så. Och sen när man plockas in så där så är det ofta att man har lite kontakt kanske med den klubben, att man har kört där för dem förut, och då vet de att då ringer de dig liksom om det är någonting. Så det är, ofta så är det så, men sen är det lite konstigt också. Man ska helt plötsligt kanske köra för ett lag som är med och slåss om slutspel mot ditt lag. Alltså, det är ju inte helt genomtänkt kanske. Sen kanske men tänker du själv på det sånt? Nej, för du tjänar ju inga pengar om du inte tar på poäng. Nej, så är det ju. Sen är det ju annat att man kanske får betalt att ta sin klubb då om man tar 0 poäng. Är det så jäkligt? Nej. Det skulle du aldrig erkänna ändå. Alltså. Nej, jag har bara tänkt ett steg längre. Ja, just det. Ja, just det. Ja, men det... Dubbel betalt. Ja, precis. Hur kan det vara så? Liksom, kan de ringa? Du sitter hemma på måndagen och säger, fan, du ska komma ner och köra på onsdag. Eller kan ringa samma dag? Så de... Menar du i Polen? Nej, vi snackar England fortfarande. Ja, men alltså så kan det ju bli. Det är ju... Alltså som gäst och sådär, då kan det ju bli när som helst egentligen. Ja. Då kan det ju bli samma dag också. Om du är i England och att de vet det, då ringer du. Det är alltid enklare att få dig då. Bor du i England då när du har matt och så? Eller hade vi? För du... Jag bodde ju hos min mekanikers mor och far då. Men det var ju ofta så åkte man hem, för vi körde ju lördagar. Och, alltså körde vi lördag och måndag, då var man alltid kvar såklart. Mm. Men körde du lördag och sen onsdag, då ska du ändå hem och köra elitserien. Så oftast så var det ingen mening med att stanna, utan det var alltid en tävling emellan i Sverige. Ja. Jag ska avsluta Englands fråga med en så. Har du stängt dörren till England? Eller vill du bara ta ett...
Nej, det har jag absolut inte gjort. Det var väl i år jag kände att jag ville prova något annat. Men jag har också känt varje gång någon har frågat så har jag inte känt mig sugen på England. Och det har väl att göra med att man har sett på tv, liksom på tv-matcherna, hur dåliga banor och sådär det har varit. Alltså, skaderisken blir lite högre. Ja, men du som gammal crossåkare är ju van med sådana där banor. Ja, men det ska ju vara kul också. Även om man bemästrar dem själv så... jag vet inte. Så kan du lita på den miljön där som är. Ja, precis. Få ett res och säga, just det. Ja. Oh, det är sant. Då är vi klara med England och så går vi på Polen. Mm. Hur är det? Ja, där är det ju precis tvärtom mot England kan man ju säga. Det är för seriöst, eller? Ja, och det är ju väldigt mycket press. Alltså, det går ju till överdrift nästan. Och de ringer och kanske säger att man ska vara med och köra tävlingen på söndagen. Och så tänker man, men då bokar jag flyg då på lördag kväll eller någonting. Nej, men ska du vara med på söndag, då måste du komma och träna på fredag också. Och då finns det ingen flyg som passar till närmsta flygplatsen. Utan då kanske du måste ta ett flyg till någon annan flygplats för att hinna till träningen. Så det har ju blivit, de gångerna jag har åkt i Polen då har jag ju varit där från antingen torsdag kväll eller fredag morgon till och med måndag liksom. Men då är det hotell som gäller? Eller? Ja. Och då är du inte någon garanterad heller att få köra? Nej, det är man ju aldrig förrän matchen startar egentligen. Hur sent har man blivit avpoliterad om man säger så till och med? Det beror på vilken klubb du kör för. Alltså, det har ju med tillit att göra och sådär. Men jag åkte ner en gång bara för att vara där som reserv egentligen. Okay. För det var några killar som skulle köra en match på lördagen. Okay. Och då fick jag vara där från fredagen till måndagen om de skulle skada sig på matchen på lördagen. Men du fick ingen ersättning alls för det? Nej, de betalade resan liksom. Ja, men det gjorde de i alla fall då. Det är ju gentilt i alla fall. Men det är ju så, jag hade ju inte behövt ställt upp på det egentligen. Men du visste de förutsättningar att du kanske inte skulle få åka. Nej, precis. Det sa de. Det var de ärliga. Och jag tror att du har igen det i all framtid. I och med att man visar sitt intresse. Ja, men det kändes lite så. Jag fick Du är i det läget av din karriär. Att du kan inte liksom ställa de kraven. Tajofunden kanske har sagt att nej, aldrig i livet. Nej, precis. Ja. Men det var ju under den tiden. Det var inte jättemycket matcher i Sverige. Och så var det ju då, jag skulle ju ändå dit och träna då också. Jag stod inte bara där, utan det var riktig träning och sådär också. Jag kände väl att det var nyttigt för mig också att åka dit och träna mot några andra och få lite sparring liksom just då. Och det var därför jag åkte dit också då. Så, Är Polen som du har väntat dig? Ja, men det är det. Alltså jag har kört ett par ligamatcher där innan. 2014 hade jag kontrakt också med Gneshno, men då körde jag bara 2 eller 3 matcher tror jag. Men det är väl som jag förväntar mig ungefär. Ja, det är väldigt seriöst och ibland lite överseriöst nästan. Ett annat möte. Ja, så är det. Men du tittar på det placken. Ja, verkligen. Ja, verkligen. Men egentligen är väl det trevligt att det är överseriöst än oseriöst? Jag menar, din situation och karriär där du vill bli bäst. Nej, men jag gillar ju seriöst. Och det var en orsak till att jag bytte till Polen. Det är för att jag vill, alltså för jag själv ska vara motiverad så vill jag att det runt omkring ska vara seriöst också. För jag är så pass seriös själv så har jag inte den uppbackningen från resten av laget eller från lagledningen så känner jag att då kan det lika bra vara. Utan, jag tycker att alla ska satsa. Hur ser du på framtiden för din egen del? Ja, det är ju en bra fråga just nu faktiskt, så här i slutet på säsongen. Och jag vet väl inte så mycket själv än heller. Det är inget kontrakt sista för Sverige? Nej, inget kontrakt har jag för nästa år, utan det är helt öppet. Och det är en väldigt bra fråga kan jag säga, för jag vet knappt själv. Men som svensk måste man vara lite attraktiv ändå kan man tycka. Ja, det hoppas jag. Och jag hoppas väl att det finns klubbar som vill ha mig i laget liksom. Det behöver nog inte vara orolig för. Nej, jag hoppas inte. Nej, men alltså det här med snittet ställer alltid till det. Men du har koll på det snittet? Ja, jag tror att i och med att vi körde ju lite, vad ska man säga, vi gjorde ju något speciellt där med Masarna i år och då frös de vårat snitt i de sista 4 matcherna. Så jag tror att jag har 1,33 i snitt eller någonting. Vilket är lägre än vad jag egentligen avslutar säsongen på. Så jag har ganska, om man säger, bra snitt. Vänta, då måste du förklara. Frös jag snitt? Mm. För att?
Ja, för att vi ställde upp för laget kan man säga och körde på bortaplan. Okay. Så var det i Svemo som har godkänt detta då? Eller är du... Ja. Jaha, det ser man. Vad jag vet i alla fall. Ja, kanske inte alls. Kanske var vad de sa, så jag är grönlurad. Ja, det kan ju vara så. Jag förstår det. Ja, men du, vad drömmer du om då? Drömmer man om GP-serie? Ja, absolut. Det gör jag fortfarande. Liksom, så är ju det stora målet. Mm. Absolut. Jag känner ju egentligen varje år att jag kommer närmare. Även om jag inte kom liksom till GP-challenge i år och jag har varit där innan, så ser jag inte det som liksom den enda grejen man mäter sig med. Utan man känner lite själv var man är någonstans. Och jag tycker att jag förbättrar mig varje säsong och kommer närmare det där steget. Liksom. Du har haft något wildcard, visst har du? Ja, jag vet inte. Jag tror jag har haft två wildcard, tror jag. Sen har jag hoppat in och kört två gånger på Friends också. En gång när Andreas Jonsson var skadad och bestämde sig för samma dag egentligen att inte köra. Då var jag första reserv. Mm. Så då fick jag också köra. Så jag har varit med fyra gånger på Friends Arena och kört. Mm. Så, ja. Är det tuffare att köra GP i den tävlingen? Ja, men speciellt där. Alltså, på just, nu måste jag förklara det. Men just på en sån bana som Friends Arena. Så är det ju, ja precis, det är en uppbyggd bana. Så jag har ju absolut ingen fördel av att köra just där. För dels så har ju alla andra GP-förare en fördel för att de känner till just det materialet. Eftersom det är samma banmaterial på alla de här arenorna som är uppbyggda. Okay. Så jag har ju en jättenackdel där. För jag visste ju ingenting om det där innan liksom. Och jag har väl lärt mig liksom vart efter, men... Det går ju ett år mellan varje gång man får prova på det. Mm. Och sen, ja, så det, jag kan väl säga att de som får wildcard på en sån arena har ju definitivt ingen fördel av någonting, utan det är ju en nackdel, så det blir ändå tuffare. Så jag skulle ju mycket hellre åka ett GP liksom i Målilla eller i Halstavik eller Norrköping. Ja, men så liksom. Ja, absolut. Det är tufft att få wildcard också. Det är många som vill ha det, såklart. Ja, absolut. Ja. Det blir ju mycket press också. Jag vet, första året jag fick det liksom i Stockholm, då var det ju första året de körde där. Och jag hade ju haft en bra säsong liksom, och kört riktigt bra på slutet och var verkligen värd det där wildcardet. Men sen, alltså, när det var dags för tävling och det, jag kommer inte ihåg någonting av tävlingen. Okej, okay. Ja, jag tror det. Sen tycker inte jag att jag kände av det så mycket, men det är klart att det fanns där. Men alltså, efter tävlingen så visste jag knappt vad som hade hänt. Okej. Mm. Och du vet, det är så många som pratar också. Det är ju, just när du ska åka GP, då kommer ju alla de här som inte normalt går på speedway. Och kanske runt omkring här där jag bor. Det är först då de intresserar sig för speedway, när det är VM liksom. Och då blir det blir ju så jäkla mycket. Alltså. Så, och jag fick ju allt det där. Jag pratade med alla och liksom skulle fixa det och det och det. Så det vart ju för mycket att tänka på. Det var nästan i vägen kan man ju säga, eller om man inte kommer ihåg ens tävling. Precis. Så. Men det var, tror de har så GP för att det var kanske bra test att få känna på? Absolut, alltså vilken erfarenhet. Ja. Absolut. Ja. Och liksom nästa gång jag skulle köra, det var nog, jag tror att året efter så var jag nog reserv, tror jag. Eller om, ja, det var någon gång i alla fall när jag fick hoppa in istället för Andreas, då tog jag ju faktiskt 6 poäng eller någonting och var nära. Vilket år var det? Tror att det var 2016. Mm. Jag tror att det var 16. Mm. Jag tror att Torssell hade wildcardet då. Okay. Men då, det var med en krasch också den gången. Och ändå tog några poäng sådär. Mm. Och då, det visar ju lite, då var ju reserv, jag hade inte wildcardet. Mm. Utan jag bara hoppade in helt utan att ha någon press på mig. Mm. För jag hade ingen press som banreserv. Utan det är ju annat att vara wildcard. Då kunde jag bara åka ut och köra för mig själv. Liksom. Mm. Och det funkar bättre. Ja, mycket bättre. Kan man säga sig svårare att ta sig in i GP än att köra GP? Ja, det kan man väl säga. Alltså, det är ju på sätt och vis. Alltså, det är ju, kör du bra hela tiden under en säsong, då får du ju kanske ett wildcard. Mm. Så det har man ju att gå på. Men just att kvala in, det är ju väldigt svårt. Alltså. Mm. Det är 3 man och det är ju en tävling. Och det är 5 minuter allting hänger på i slutändan. Mm. Så det är väldigt tufft.
Vad ska man lyckas med för att få visa och få upp ögonen eller visa framfötterna i Polen och Sverige att man är ett... Ja, det är ju det. Samtidigt det är ju väldigt många som liksom kör bra och sådär. Alltså det gäller ju, jag tror att de går ju lite på vad man har för nationalitet också. Ja. Är det två svenskar i GP-serien så tror jag att det är väldigt svårt att ta sig in med ett wildcard så. Så det, då ska det nog till att det bara är en svensk som kör GP:et och sen att man åker bra liksom. Kvalet är ju tufft, det är tre som går vidare från finalen. Ja, precis. Ja. Precis. Och jag körde ju, jag kvalade in till GP-challenge 2015 och tyckte att jag körde bra så jag hade köpt en ny motor och allting till den tävlingen. Och det började med på träningen att jag provade den där nya motorn. Fyra varv först, tyckte att det var, fan den här gick ju skitbra. Så åkte jag ut nästa gång, då rasade den. Nej. Och du vet, snack om att dra ur proppen. Ja, alltså. Förstår det. Sen var det ju okej ändå, men då skulle jag stå där och byta motor och grejer och fundera på vad man skulle hitta på då. För då hade jag inte tränat på den andra, den som jag skulle köra på. Nej, just det. Så det har varit lite tråkigt just i en sån tävling som är så viktig. Men målet var framme är att köpa GPC, det finns inget tvekan. Nej. Skulle man, om man inte hade det målet, skulle dö lite av en då liksom... Ja, alltså, båda och. Jag har väl, alltså, det målet finns ju här borta någonstans, liksom. Men nu befinner jag mig här. Ja. Och jag jobbar ändå mot andra mål innan GP:et, liksom. Svenskast. Ja, till exempel det och liksom, ja men höja snitten, alltså det räcker ju också mycket väl, eller... Bara en sån sak som att förbättra starterna. Alltså det är någonting som är verkligen som jag kämpar med och hela tiden. Det gör nog alla speedway för det, så det är inget så att jag har att det är liksom en på något vis eller sådär. Men det finns alltid små mål att förbättra hela tiden. Ja. Vi pratade med Vispen här. Jag vet inte hur många starter han har tränat för att komma dit. Han har ju lyckats med sina starter och få bättre starter. Mm. Är det så man gör? Man åker till speedway bara och nöter. Ja, både och tror jag. Alltså jag har ju testat så mycket olika grejer förut liksom med kopplingsbelägg och olika motorer och ändrat på cykeln si och så för att det ska vara bättre från start. Men sen, det är ju en del av det. Mm. Och sen är det ju, det är som med allt annat, man ska köra också. Mm. Det är ju liksom, det är ganska underligt. Man ser ju till exempel en sån som Greg Hancock, han kan säkert hoppa på någon annan cykel och ta starten med den liksom. Mm. Så det är inte bara, men det är ju, allting är viktigt. Alla delar är viktiga. Och du verkar jobba stort på det för att komma Absolut. Det gör, jag lägger väl, jag vet inte hur många timmar, men bra många timmar i verkstaden i alla fall själv för att det här ska bli så bra som möjligt. Kul att höra. Roligt att höra en seriös kille. Mm. Ja. Nu har vi hört flera av andra, men jag är välkommen hit och hör den seriositeten i det. Jag tror inte att det är så vanligt att förarna lägger så mycket tid i verkstaden. Nej. Det tror jag inte. De är nog lite involverade så, men... Ja. Men ja. Ska vi grilla till lite? Ja, det går bra. Par-VM eller lag-VM? Lag-VM. Ett eller två nomineringshit? Två. Vid TT, uteslutning eller 15 meters handicap? 15 meter. Fast körschema eller lottat som du har idag? Fast. 6 eller 8 poäng för att toppa? 8. Ja, ska inte vara så lätt att komma fram. Förtjäna ledningen kanske. Ja. Jag ska avsluta. Jag ska bara, en av de frågorna är 50 meters handicap. Mm. England. Mm. Ja. Har du förstått de här 50 meters handicap? Ja, det har jag fått gjort. Ja. Det får man nytta utan en lång raka. Nej, det får man inte. Och plus att du vet, när man står där och ser de andra jävlarna kroka ihop in i första gången. Så det är ingen fördel alltså. Nej fy fan, det är ingen fördel. Jag har kört det någon gång sådär. Men sen, det där var ju någonting som de ändrade på något år. Eller det var nog till förra året när det var 15 meter. Då gjorde de om det. För förut var det alltid att 15 meter bakom skulle alltid vara på bana 4. Ja, just det. Sen fick de ju för sig att de skulle ändra på det där. Så då, för att det blir ju så, säg att du, vad blir det då? Att du och din polare har ju bana 1 och 3, säger vi. Ja. Ja, och så han på 3:an, då touchar han tejpen.
ja då, får, då blir ni utflyttade. Så då är ni 2 och 4 helt plötsligt. Ja, så då får ju de andra 1 och 3. Ja, just det. Så det var väl det de ville liksom, för det har jag varit med om. När man har bana 1 och så har den varit kanon. Och så parkompisen, ja då drar han in i tejpen. Så blir det 15 meter. Ja, nu ska du stå på 2:an. Ja, tack så mycket. Mycket för det. Ja, just det. Ja, så där, det har jag varit med om. Ja, men du vill ändå att det skulle vara så där 15 meters handicap istället för utslutet? Ja, men det blir ju lite... Alltså, du får ändå vara med hit. Ja, precis. Ja. Och det har ju blivit lite... Mycket chansningar kanske. Och gör du en chansning då, ja då åker du ut. Men då har du ändå en annan att sätta in. Ja. Det kanske blir mer ett straff om man gör en touch to tape och måste stå 15 meter bakom. Så tänker jag väl lite också. Tank med det mesta. Ja, ja, vi ska ju avrunda på det. Fantastiskt trevligt. Ja, det är det. Vi ska vidare, både du och vi ska rulla hemåt. Och det har varit... Det bara, tiden bara försvann. Fan, tog du vägen, timman? Fantastiskt trevligt, Kim. Ja, det är nice att han var en trevlig kommentator. Ja, Jesus. Alltså, du kan ta över det här själv. Du kan sparka ut den andra tomt och sitta jämte dig. Ja, tack så mycket. Ja, tack själva. Tackar. Thank you.